Vinter 75. Ja. 75, ja. Och var det ute och rollade sig snö? Rollade sig. Ja. Ja, då... 75. Ja. Oj! Ja, var det. Det var då en sång där på huvudet. Ja, mellan Lucida och Nylnacken, tänk om det. Men ni måste ha bara bastu eller något? Nej, jag har varit ute och tränat innan. Ja, nej, den är ju hetare. De andra stod ju att en gång till och hålla en tog upp hos. Gå in med en hålla. Ja, du. Det är ju inte kort på hålla där, det är ju fattat. Jag går ner. Va? Ja, nu förstår jag. Ja, det kan vi inte ens såg att vi gjorde det här. Ja, ja, det är ju 74 egentligen då i skol. Men Lucia och Mio, det var då jag kultade mig då. Jaha. Det är högt här så tävligt där. Jaha. Vilken satsning då. Jag är iväg med och vänner lite. Det är ju Eksjö, det är en som går stugan. Ja, det kommer jag ihåg. Då kör vi sista stafältet. Jaha. Det var Fejnestegen. Ja. Det kommer jag ihåg. Jag har gjort någon annan som använder. Haka på igen då? Ja, det är stafetten igen. Mm. Har du tvillingarna med? Ja, det är... Då har du nästan kunnat bli en seger då. Använder han också? Ja. De tredje laget då? Ja, ja. Inga frid. Det var en Björkman. Ja, vi kan väl inte ha med en två då. Var Björkman så stark? Gunnar kanske är? Gunnar var det. Gunnar Björk. Okej. Okay. Hej, Gunnar. Vad ser jag? Det är Thomas i andra laget då. Agne. Agne. Fan, jag har ett så bra hans. Ja.
en vecka på tunn här. Är du stolt här? Ja. Jag kommer komma ut. Du är ju närmare så. Ja. Mats Eriksson. Han har alltså en jävla lag, det tror jag. Jaha. Vad han gör ju nu då? Nej, jag har inte. Nej. Tog du dubbelseger då? Ja, jag har fem här i. Han svänger fint då. Du åker lös nu. Är det DM nu då? Ja. Man satt ihop för Johan Karlsson och mig. Sebbe. Mm. André. Och Svensson. Ja, det är nog Dackelhoppen. Jaha. Ja. I slut. Ja. Det stämmer. 1975. Är det SM? På bollen.